Och vi har cirka 100 meter kvar till start. 50 meter. Bilen lämnar fältet. Mitt i banan nummer 5 Waffle, invändigt också nummer 4 Super Warhorse. 4 Super Warhorse, 5 Waffle kör om ledningen. Det är nummer 5 Waffle till ledning, tredje häst i 1 i Nörsel. Sedan 2 Yankee Boy, nummer 3 Visoni Jet och 6 Batman Godiva. Ur den första kurvan leder favoriten, nummer 5 Waffle. Före 4 Super Warhorse och 1 Inertial, sedan 2 Yankee Boy. Till längre ner som första häst i andra spår 6 Batman Godiva och invändigt där avslutar 3 Visoni Jet. 500 meter efter en 14,0. Nummer 5 Waffle leder före 4 Super Warhorse. 1 Inertial, 2 Yankee Boy. Utvändigt är 6 Batman Godiva och så avslutar nummer 3 Visoni Jet. Drygt 1300 meter kvar. Favoriten nummer 5 Waffle i ledning. Fram då utvändigt, snett utvändigt 6 Batman Godiva. I rygg på ledan finns nummer 4 Super Warhorse. Sedan är det 1 Inertial och 3 Visoni Jet. Avslutar gör sedan nummer 2 Yankee Boy. Samtidigt når man varvet på en 17,9. Vi börjar strax sista varvet. Favoriten 5 Waffle leder. Utvändigt finns 6 Batman Godiva. Ryggledaren för nummer 4 Super Warhorse. Utvändigt där finns 3 Visoni Jet. Avslutar gör 1 Inertial och nummer 2 Yankee Boy. 850 meter kvar. Strax ut då på sista bortre långsidan oförändrat med favoriten 5 Waffle. Snett utvändigt 6 Batman Godiva, ryggledaren för 4 Super Warhorse. Andra par utvändigt för 3 Visoni Jet. Sedan 1 Inertial och nummer 2 Yankee Boy. 600 meter återstår. Nummer 5 Waffle leder. 6 Batman Godiva finns snett utvändigt. 4 Super Warhorse i rygg på ledaren. Utvändigt är 3 Visoni Jet och så avslutar 1 Inertial och nummer 2 Yankee Boy. Nummer 5 Waffle före 6 Batman Godiva. 4 Super Warhorse finns där bakom, angrepp från nummer 2 Yankee Boy. Först in på upploppet nummer 5 Waffle med 6 Batman Godiva utvändigt. 5 Waffle leder, 6 Batman Godiva försöker gå i närkamp, långt ut kommer 2 Yankee Boy. Men det är nummer 5 Waffle som har någon längd här före 4 Super Warhorse och 6 Batman Godiva. Nummer 5 Waffle! Waffle har precis vunnit Green Stars lopp. Och Johan Untersteiner är på väg till vinnarcirkeln. För att ta emot hederspriset från Green Star. Bra kört, ja. Det var väl lätt? Ja, det blev ju precis som jag önskade på förhand. Mm, enkelt till ledningen. Ja, han har blivit väldigt fin från start faktiskt. Jag körde inte en meter och han bara klev iväg och öppnade riktigt bra. Och sen fick jag bestämma lite ledningen och ja, han är rask i benen så att då blir det enkelt slut. Han tre raka. Hur högt ska vi börja ranka den här fyraåringen tycker du? Jag tycker han blir bättre och bättre både fysiskt och psykiskt. Han var kanske inte riktigt mogen förra året men jag tycker han blir starkare och starkare framförallt mentalt. Och ja, som sagt, han hänger med i alla tempon. Han kanske inte kan vinna något årgårdslopp men att han ska vara med och tjäna fina pengar det tror jag absolut. Det är dit du siktar i alla fall. Ja, vi får se. Vi får spela bogen lite efterhand. Nu har han gjort det bra här med bland annat med tre raka vinster. Så att vi kan väl spela bogen lite mot lite V75 framöver tycker jag. Tal om V75, då har ju, är det Wild Game och Guteband där på lördag på Mantorp. Vad säger du om dem? Ja, precis. Det är väl kanske Wild Game jag ser som den bästa chansen. Han är ju lägsta klassen där och tycker att med noll upp i kroppen så borde han göra en bra prestation. Och, ja, jag tycker att han är tidigt på sträcken. Gratisar, Johan. Tack så mycket. Johan Untersteiner har precis vunnit Green Stars lopp och segervapnet heter Waffle.